Den här presentationen handlar om prepositioner, en av ordklasserna i svenska språket och en av de som jag personligen tycker är lite krånglig. Ordklassen är liten men den är inte helt enkel. Det kan särskilt ställa till problem för den som inte har svenska som modersmål. Jaja, vi ska titta på vad prepositioner är för slags ord i alla fall och vad som är bra att känna till om dem. Vad är prepositioner? Ja, det här, prepositioner brukar man säga, det är små oböjliga ord. Det betyder alltså att de ser alltid likadana ut, de förändras inte. Och det de gör är att de talar om sakers läge eller riktning. Här har vi några exempel. På, i, under, över. Bredvid, ur, till, från, mot. För, med, före, efter. Det där är exempel på ord som kan funka som prepositioner. Hur känner man igen prepositioner då? Alltså, oftast, de här har inga speciella kännetecken egentligen annat än just den funktion de har. Det man kan lägga märke till är att de ofta står framför substantiv eller pronomen då. Till exempel att man säger på bordet eller hos mig. Och då är de här, här har vi då bordet, ett substantiv och då ordet som står framför som talar om var någonting ligger. Var ligger boken? Jo, den ligger på bordet. På är preposition. Var ska vi ha festen? Hos mig, hos är preposition. Prepositioner kan också användas i olika uttryck. Ofta står de då tillsammans med så här att-uttryck. Man kan till, det här är till exempel ganska vanligt. Man säger så här. Jag litar på att du stannar här. Och på så sätt kan man också känna igen prepositioner. Det här är typiskt och det här är ju två satser. Jag litar på något. Och vad är det jag litar på? Här kommer då en bisats som börjar med att du stannar här. Vad finns det för olika typer av prepositioner då? Ja, man kan väl tala om två huvudgrupper även om de... Alltså gränsen är ganska oklar faktiskt. De går i varandra. Men ändå kan det väl vara vettigt att säga att det finns tidsprepositioner. Sådana som uttrycker tid. Läge i tid kan man säga. Det här är exempel på det. Vi kom före er till stugan. Det är före en tidspreposition. Vi talar om alltså när vi kom. Och då finns naturligtvis den där också. Bussen kom efter en timme. Den andra typen av prepositioner kan man kalla för lägesprepositioner, eller platsprepositioner eller placeringsprepositioner. Och det är väl ja, så här till exempel. Restaurangen ligger bakom skolan. Du sitter vid bordet. Man talar om fysiskt läge eller plats. Det behöver påpekas att, jag sa det, gränsen är inte riktigt klar. Och det finns ord som kan fungera antingen som tidspreposition eller placeringspreposition. Så här, Kalle sprang iväg under tiden. Här har vi en tidspreposition, under. Vi talar om när någonting inträffar. Och här har vi, Eva gömde sig under bordet. Här är samma ord, under, men det här talar inte om något läge i tiden, utan här är det ju snarare en lägespreposition. Hon talar om liksom, var Eva gömde sig, under, i vilken position, i vilket förhållande till bordet var hon. Jo, hon var under det. Det finns inga klara regler om prepositioner på svenska, är väl bra att säga. De finns i olika uttryck, men det finns inga tydliga regler. Man får försöka lära sig uttrycken allt eftersom.
Vad är prepositioner bra för? Ja, de används ju framförallt för att uttrycka läge och riktning, förstås. Men man kan också använda prepositioner tillsammans med verb. Nu har vi tittat på hur man oftast använder prepositioner tillsammans med substantiv. Vi talar om var substantiven befinner sig. Men man kan också använda prepositioner tillsammans med verb. Och då finns det något lite speciellt här. Man brukar prata om att ifall man använder en betonad preposition efter ett verb, då kallar man för en verbpartikel. Det här ska vi titta på. Verbpartiklar är, i det här sammanhanget har jag sorterat in dem som prepositioner. I vissa grammatikböcker kan de faktiskt göras till en egen ordklass, men de ser exakt likadan ut som prepositioner, så ja. Och vad är poängen med det här då, att man använder verbpartiklar? Jo, de förändrar verbets betydelse. Vi kan ta exempel på det här. Ta verbet att hitta. Här har vi en mening med att hitta. Han hittade en mössa. Mm. Betyder ju någonting, inga större konstigheter där. Nu lägger vi in en sån här verbpartikel. Och då får vi det här istället. Han hittade på en berättelse. Om man tittar på själva verbet här så har vi hittade i första. Och i andra har vi hittade på. Lägg märke till att det är då betonat, den här prepositionen som inlagd, den hittade på. Och det här får ju en annan betydelse. Att hitta på någonting, det är något helt annat än att hitta något. För att fortsätta med ytterligare ett exempel har vi den här. Hon hälsade på sin farbror. Ja, vad gjorde hon då? Ja, som personerna på bilden här. Då skakar hand, va? Då hälsar man på någon. Vad här då? Hon hälsade på sin farbror. Här har vi just då en betonad preposition, alltså en verbpartikel. Och då, det här får en annan betydelse. Det här handlar inte om att de skakar hand, utan det här handlar om att hon alltså åker hem till sin farbror och besöker honom. Så här blir det helt olika betydelser, just på grund av den här verbpartikeln. Så, för att sammanfatta prepositionerna. Vad är det för något? Jo, det är ord som talar om läge och riktning. Kännetecken är att de ofta står tillsammans med substantiv. De kan också stå tillsammans med fraser som börjar med att. Pratar om två huvudtyper, tidsprepositioner och lägesprepositioner, eller ja, plats- eller placeringsprepositioner. Vad är de bra för? Ja, det är uppenbara. De talar om läge och riktning. Och de kan också användas som verbpartiklar för att då förändra verbens betydelse. De hör ihop med framförallt substantiv, men även då med verb när de funkar som verbpartiklar. Så, det var det allra viktigaste att känna till om prepositioner.